Han har fått värmeslag, det går inte att zooma. Nu rider den med Då har vi på bana 2 sett Eva Sjöld och Summer Delight. Då vill vi ha en Hanna Alm och Fager JSA. Och därefter Lars Magnus Olsson och Snölin M. Anna Björklund och Zigzag fick upp 385,5 poäng. Och det gör 66,70%. Och vi lägger henne just nu i en ledning. Vi medelstår C4. Vi tar så mycket klass till Sanna Krönne och Santiago KS och 560 poäng, 57,78%.
Och Hanna, hon tävlar för Örebro Ryttarteam. Hon tävlar på Saga USA, ett stort år 2002 efter Magrini undan Indigo Lady som är efter Salmon Lyck. Hon ägs av Cecilia Selin och är uppvald av Jenny Andersson och Lena Seilert. Och på banan har vi sett en liten öppning. Peter Alaino och Patito. Och där är Cecilia Lidl. Bra jobbat.